ska ju promota den här skiten. Creepy Flash, lyssna på det här, dö. Så, så är det klart. Krypa, vill du dö? Nej, inte, nej då, karljävel. Fissrar upp och Creepy Flash sa till det här, och sa jag. Filmar du? Ja. Och lyssnar du inte på Creepy Flash, då kommer Jimmy Viksten. Och han kommer och säger till sig, har ni hört det nya dansbandet då, va? Har ni hört det? Kommer Marino bakom. Hur fan sitter på stolbussen? Hur fan sitter på stolbussen? Ja, och lyssna på Creepy Flash då istället, för helvete vad jag spottar då. Men det är ju gott. Eller hur? Ja, kolla på det här. Det är gott, sa till den.